Och jävlar, hon är ju youtuber. Är det fusk om man har massa följare och är med i ett program där folk ska rösta? Jag tror folk ska. Är det fusk då att ha massa följare som hejar på honom? Hon har ändå 100 000 subscribers. Men vi kommer inte åka ut, vet du varför? För de som kollar på det här nu, de har laddat ner appen. De ska sitta och rösta, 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 rösta. Hallå? Hej, vart är du? Jag har åkt från tippen nyss. Har du varit på tippen? Ja. Vad fan har du slängt? Papper från museum. Kom hem nu, vi ska filma idag. Jag är på väg nu. Du ska vara med på filmen, eller hur? Nej, jag ska filma dig. Jo, du får med. Det kommer bli jättekul. Vi skalar mandariner ihop här. Så ni ser. Kan ni skala en mandarin med bara en hand? Inga problem, va? Åh, lång tid det tog, jävla skit. Så, längst ner där i botten är ett papper. Mm. Och här är det några papper ovanför, bara för att du ska se vad som står på under då. Och den här, för att dra ner sakta, det är olika tal. Mm. Så du drar ner sakta ett tal i taget. Och så ska du samtidigt räkna högt vad det blir. Vad ska jag göra? Det sa du. Ska jag säga talet? Du ska räkna högt, dra de här. Sakta, utan att dra ner allting. Du drar bara ett tal i taget, så räkna högt. De två. Tusen. Ska jag räkna upp dem? Ja, räkna högt. 1040 eller? Ja, naturligtvis. 2040. 2070. 3070. 3090. 4090 5000. Ja, vad rör du då? Jag ska börja ett nytt liv nu. Här är mitt nya liv. Så dricker vatten. Och inte dricker något. Det här lade till efteråt. Det är jobbigt som fan, jag är redan abstinent, så jag vill dricka kaffe jättemycket. Sen ska jag till clean mat varje dag. Och clean mat, det betyder att det är inte så mycket sånt här skit på. Och det här är tråkigt också. Hur många, jag har gjort en dag redan, Petra. Idag är jag inne på den där, vet du. Jodå, jodå, jodå. Det är för jag mår dåligt. Fysiskt. Jag vet inte vad det är riktigt. Jag håller på att fundera ut vad det kan vara. Så att jag måste bli pigg och alert i kroppen. Du är utbränd kanske ni tänker då. Och det säger alla andra läkare också. Men jag tror inte på det. Så att nu ska vi testa och inte dricka någon kaffe på 3 veckor. Och inte äta massa dålig mat och röra på sig och sådana grejer. Får vi se om det blir bättre då. Petra, mm. Hur många ettor är det i 11? Vänta 5 minuter bara. Säg! Ja, men 5 minuter. Säg! Vadå, hur många ettor? Hur många ettor är det i 11? 2. Hur många? Eller 11. Va? Eller 11. Kan jag också? Nu ska jag gå ner och spela in en film till min nya YouTube-kanal som heter Money to You. Hej och välkomna tillbaka. Håller på att säga, men ni har ju aldrig varit på den här kanalen tidigare. Kanalen heter Money to You och här pratar vi endast om business, investeringar och allt annat som ingår. Du, du ska slå mig nu på benen med, eller någonstans, jag ska munspela i mun. Okej. Den här tycker jag är så jävla rolig. Va? Vart ska jag slå dig? Jag vet inte, jag har bara sett det på film. Så ska du... Så ska du statera den någonstans. Ja, men det måste göra ont. Ja, okej.
Du kan nog slå någonting som det gör ont med. Ja. Typ en pinne eller någonting. Mm. Det här gör ju ont, men det är ju så man skriker. Nu kommer jag få blåmärken här. Men jag kan göra så här om jag typ spänner dina fingrar, då skriker du. Nej, men det fungerar inte så. Jag kan inte stå och bli vänd i fingret. Och du ska ju köra till mig. Ja, men vad? Men, tänk, kom på någonting. En handduk då? En handduk? Ja. Men vad är det för jävla folk? En handduk, så slår jag med. Vad är det mest du kom på? Nej, det funkar inte. Men varför är du så klen? Hur mycket ska jag ta i då? Och du säger att du skulle kunna försvara dig om du blir påhoppad på stan. Men jag är inte arg på dig. Nej, men man blir inte bättre på att slåss om man är arg. Jag kan inte slå någon som jag inte vill göra illa. Så du menar att du kan slå mycket hårdare? Men det är klart jag kan! Okej, slå jag inte då. Men jag känner, du måste ju vara lite sicka. Vänta, jag måste... Oh! Jag menar att du kan inte slå ner någon. Det är klart jag kan. Försökte du slå ner mig nu? Nej. Då slår jag mig inte på armen. Du provar då, så gör jag på dig. Ha den i mun. Titta i kameran. Ja, du ska inte öppna mun på sidorna och skrika. Du ska ju skrika ut genom den. Vad håller du på med? Det är ingen bra munspel. Va? Du kan inte. Nej, men du kanske kan hålla mot munnen bara. Hur runt? Ja. Det här funkar inte jävla skit. Jag vet. Man ska slå här fram. I runda rås här. Här, dina, och så... här fram? Ja. Håll i den här i mun. Så jag måste hålla. Men man måste göra mycket, mycket hårdare. På TikTok så håller de, och då är det så slöm en planka på smalbenet. Ja, men det går inte. Det är klart det går, det var det vi hade velat att du skulle ha gjort. Ja, men jag hämtar planka. Nej, nu har jag ont överallt, nu vill jag ta av mig det. Tjena Jonas, du får ringa min farsa slash chef. Han är chef på ett stängselbolag. Ring upp och säg att du vill ha staket uppsatt i källaren ett badkar. Ja, tjena. Du, jag tänkte kolla med dig. Jag är intresserad av att sätta upp ett stängsel. Han kommer rätt då? Jajamän. Jag hörde lite dåligt bara. Jaha, okej. Hör du mig bättre nu då? Hallå? Hallå, ja. Nu hörs det, ja. Ja, okej. Jo, jag skulle behöva sätta upp ett stängsel. Ja. På Hisingen. Ja. Ja. Jag tänkte kolla, har du sån stängsel med taggtråd och grejer högst upp? Ja, jo, jag gör det. Ja, för finns det sånt med el i, du har med sånt med el i också, eller? Det finns allt, men just elen, den gör inte vi, den brukar vi leja in folk i det. Ja, men det går att koppla på, om man säger. Ja. Ja, för jag tänkte ha på baksidan av huset. Och då, vad heter det, inhägna lite på baksidan där så ungarna kan vara ute och springa i. Ja. Så att, men så att inte grannarna ser eller något sånt där. Ja. Ja. Skulle du kunna komma och lämna någon offert på det eller? Jajamän, det bästa är att man kan kika på plats, ja. Ja, precis. Nu sitter jag lite dumt, jag körde en liten skogskran här nu, men är det så att du kan skicka ett adress och telefonnummer och... Ja. Där, så skulle jag kunna ringa dig när jag kommer in här imorgon morgon. Ja, det ligger i Ballefjongberga, ja, på Hisingen. Ja, ja. Ja, yes. Ja, men jag drar iväg ett sms, gör jag. Ja, kanonbra. Tack så mycket, hej då. Ja, samma du, tack. Vad fan, skiter i vad du vill ha.
Jag bestämmer, eller jag beställer, och han levererar. Det är så det ska vara. Mm. Nu så Petra ger mig telefonnummer då. Mm. 070. 070. Men vänta, risk finns ju att du har den, men det får jag kolla först. Men då ska jag ringa någon jag känner. Jag vet inte om du har numret ändå. Jag ska ha massa nummer. Jag vill inte ringa någon jag känner. Jag vill inte ringa någon jag känner. Nej. 738. 49 28. Du ska. Det är ingen som har så här långt nummer. Men alltså, för riktigt Petra. Jag vill inte ringa någon jag känner. Nej. Är det din morbror? Nej. Nej, för det är ingen roll. Det är sån här. Det blir pinsamt om jag ringer någon jag känner. Men du ska prata skånska. Okej. Okay. Och så ska du få den här personen att... Fan, jag tappade. Vad skulle du få göra då? Har du glömt bort den nu? Ja! Du ska få honom eller henne att... Men det spelar ingen roll. Säg vem det är bara. Nej, du ska få personen att gå och kolla i... Kolla någonting i bilen. Du får lägga på. Hej Danne, på det är Per Bäckström på Resotrailer. Jag visste att det var den där jäveln. Ah, Bäckström! Om ni tyckte att det var kul, då skulle ni kunna säga att ni skickade mig telefonnummer, en uppgift jag ska få den jag ringer till att utföra. Eller någonting som jag ska utföra. Och en handling som jag ska hålla på med under samtalets gång. Exempelvis harkla mig eller stamma eller sådär. Så kan ni skicka det till mig på PM eller kommentera här nedanför. Så kör vi ett helt avsnitt med bara sånt. Det kan bli skitsköj. Pendla mellan dryg eller arg till trevlig. Han ska göra ett snickarjobb åt dig. Hallå, Simon. Hallå! Var är snickaren? Jag fick ditt nummer här av en bekant nämligen. Ja. Ah. Är du intresserad av att göra en jobb eller? Ja, kan vara. Ja. Ah. Men för jag tänkte du har hört jävligt mycket gött om det. Ja. Att du var duktig alltså. Ja, fan. Ja. Ah. Det var som fan. Ja. Ah. Men det ser inte vara någon jävla alltså någon slarv eller någonting vet du. Ja, det vet jag inte. Nej. Nej, för då jävlar blir jag förbannad. Då jävlar jag känner ju folk så att. Ja, det är klart. Ja. Men har du lust att komma ut och... Fan vad du heter. Fan, jag känner igen din röst. Jävla ställningar, jävel, som är i vägen här. Det var väl i Småland du höll till, va? Jävla skit. Jag har ju pizzerian nere på Kungsvägen. I Jönköping, om du vet. Hej. Folk känner igen min röst, varför gör de det? De ger ju nummer till folk som tittar på det säkert. Ja, men då är det inget roligt. Det får inte vara nummer till folk som tittar på mig, för då brister det ju. I och för sig, jag skulle kunna prata med dialekt. Mm. Det är inte speciellt lätt att skälla på folk på dialekter. Ring och sjukanmäl dig till olika ställen. Det är roligt. Vad ska jag ta för företag då? Ja, välkommen till PC. Du pratar med Fredrik. Ja, hejsan. Jag skulle vilja prata med lönekontoret. Då ska vi se. Då ska jag prova att koppla det. Så ett ögonblick där då. Ja, thank you. Hallå? Oj. Hej. Jo, jag skulle bara vilja sjukskriva mig. Alltså att jag inte kommer till jobbet imorgon. Vem har du... Du har blivit felkopplad på, ja. Jaha, vem ska jag bli kopplad till då? Vart är du anställd? Vad sa du? Vart är du anställd? På PC i Kristinehamn. I Kristinehamn? Mm. Men då ska ju du bli kopplad till Sandra. Jag vet inte varför, jag har kopplat till Sonja. Så. Sonja? Det är mitt försök, ja. Nej, det var, jag pratade med Sandra först och hon sa att jag skulle prata med dig.
sjukskriven? Kommer du inte imorgon eller vad? Jag kommer inte imorgon för att jag har dragit på mig hosta. Ja. Och jag vet inte, jag är ganska orolig för jag har varit i Kina och så. Så att jag vet inte om jag ska komma till jobbet. Även om det bara är hosta. Ja, men det bedömer väl läkarvården i så fall. Då får du skaffa ditt läkare. Ja, men jag vågar inte gå ut. För att jag har ju, du vet, har ju läst i tidningar. Ja. Vad heter du? Jag heter Rahel. Okej. Har du några personnummer? Nej. Jag har inte kvar det. Eller ja, du vet, jag är ju invandrare så att det är ju, det är egentligen bara en kod. Men du, nu är jag liksom inte med alls här. Jag har varit i Kina. Ja, men då är du inte anställd av PSG-skriden idag. Jo, men jag har varit på semester. En helg. Men skriv upp det då, skick... Lämna ett meddelande till den det berör. Ja, men jag, det här är liksom inte något som jag ska ta emot. Nej, men lämna ett meddelande till den det berör. Jag heter Rahel och jag är sjukskriven. Imorgon kommer inte till jobbet. Vänta nu, vänta. Jag måste hitta dig. Det här får de, ja. Ja. Fixar du det? Jag måste ge mig nu för att jag börjar bli dålig som fan här. Jag vänta lite grann. Men du har slutat hos oss, va? Ja, det vi kör. Alltså det var ju tveksamt hur vi skulle göra där. Om jag skulle sluta eller inte. Jag har ju mått dåligt. Jag är sjuk. Men har du varit i Kina så här? Du har ju kontakta läkarvården. Ja, jag ska göra det. Jag åker dit på en gång. Men lämna ett meddelande till den du berör där. Sandra. Okej, okay. Jag ringer upp samma nummer igen då, så kopplar jag till Sandra istället. Ja. Tack, hej. Ja, hej. Vad kan du inte göra? Vadå då? Jag kan inte busringa. Jag sitter på din rygg. Åh, gud, poppa! Ja, skit där. Oj. Hej, jag tänkte sjukskriva mig till imorgon. Du kommer till Växelfall och media. Ja. Sen tänkte jag bara passa på att säga att det här var ungefär allting för den här dagen. Och att vi ses i nästa video. Så var det så jävla bra. Ja, okej. Tack så mycket. Hej då.